kompis förresten som du träffade Mansour och hälsade på honom? Ja, det var ju under kvällen, alltså när jag och Daniel och Roy gick ut för att röka. Men att jag visste, fick veta att han var på statsvakten var när Alice satte sig med oss. Mm. Frågade henne, kom du själv? Och då sa hon att hon kom med Matilda. Och sen efter en kort stund då frågade jag, vart är hon då? Alltså om ni kom ihop. Och då sa hon att Matilda har satt sig med Mansour. Mm. Okej. Okay. Så det sa Alice när hon kom fram till er? Ja. Mm. Och det var innan du träffade honom själv sen då? Ja. Mm. Och tittade du dig inte omkring då och undrade var de satt eller sådär? När du fick veta att de var där? Nej. Alltså jag satt ju med ryggen mot stället och vi satt ju längst ut. Mm. Okej. Och när stället stängde då? Mm. Hur blev det då? Alltså alla som vi satt med hade ju inte druckit upp, så när de stängde så tände de upp och då satt alla och alltså drack upp. Och då diskuterade vissa om de skulle gå vidare. Och där och jag sa jag ska hem. Men de som ville ha skjuts. Men Jesper Karlsson, han var ganska onykter. Så han sa att han ville gå. Jag ville ut och röka. Och så sa jag bara, men vi går ut. Så jag och Roy var på väg ut. Men så stod ju folk och skrattade och diskuterade och pratade allting. Så att det blev bara att jag var trött och ville bara hem. Mm. Så jag ställde mig vid entrén och väntade in Roy, men han stod och sega. Såg att Alice stod utanför, så jag gick ut och rökte och stod med henne. Mm. Och såg du när Mansour och hans sällskap lämnade? Nej. Jag tror vi var sist ut, så att de måste ha gått tidigare. Var ni sist ut? Ja, jag tror. Okej. Och vi har ju tittat på övervakningsfilmen. När Mansour och hans sällskap går och när du går. Mm. Det är ganska tätt in på varandra. Tätt in på vill jag inte påstå, men alltså det är ju, ska säga, stället stänger. Mm. Och folk börjar röra sig ut. Mm. Okej. Okay. Då blir det ju att alla går i princip samtidigt. Mm. Så du lade inte märke till det, menar du? Nej. Nej, okej. Okay. Så Roy vill inte åka med dig, sa du. Han vill åka taxi. Ja, han satte sig i taxi när Alice hade gått. Så satte han sig i taxi. Mm. Han var full och envis. Och bara, nej men jag tar taxi. Jag bara, men jag kan skjutsa dig ändå åt samma håll. Och då sa han, nej, kungen åker taxi typ. Kungen åker taxi. Mm. Jag kände att han är för onyktig för att diskutera. Mm. Okej. Hur var det med folk på platsen då och bilar och sådär? Många bilar det var utanför vet jag inte, men det var ju vi som hade suttit tillsammans som var kvar. Mm. Lade du märke till några andra bilar på platsen? Nej. Taxi alltså. Mm. När du åkte därifrån då? Då tog du din bil igen, mm. Jag förstod det. Och den var parkerad utanför hotellet Sankt Tre. Ja. Och då åkte du ensam? Ja. Ja. Och hur kan du beskriva hur du åkte då? Nu vet jag inte vad gatan heter. Kanske heter Olaj kyrkogata. Men från statsvakten vänster mot Grand Hotel, sen höger mot Strömmen och sen vänster där och över bro till Slottsgatan. Mm. Och sen upp till Kungsgatan till My Way butiken där. Mm. Okej. Och när du åkte, du säger du åkte förbi Grand och sådär och sen så på bron och sen Slottsgatan. Ja, alltså inte Grand huvudentrén utan baksidan. På baksidan. Bishop. Ja, just det. Och vi har ju tittat på filmer
Därifrån också, från varuintaget på Grand. Om man ser en bil som passerar, kan det vara din bil? Det vet jag inte säkert. Jag har åkt där. Du har åkt där? Ja. Mm. Så det skulle kunna vara din bil? Ja. Mm. Och märkte du av någon annan bil under den här färden som du gjorde? Ja, nej. Efter Hugo på Slottsgatan så att säga. När jag åkte där. Så man säger inte korsningen vid Hinsmagasinet utan korsningen som kommer efter där. Innan trafikljusen mot Kungsgatan. Så hade jag en bil bakom mig. Och så när jag kom upp till trafikljuset så tittade jag igen i backspegeln. Och då såg jag att bilen svängde in mot, vad blir det? Och så svängde in mot? Ja, jag försöker komma ihåg vad gatan heter. Aha, okay. Inte Butenska, vad heter den? Om man tänker sig Netto-tuppen där. Mm. Inte Brodgatan. Tumbinnagatan. Tumbinnagatan. Mm. Där svängde den andra bilen in. Ja. Mm, okej. Okay. Och vad var det som gjorde att du la märke till den här bilen? För jag hade inte sett att jag hade inte märkt att jag hade en bil bakom mig. Mm. Och det var ganska starka ljus. Om man ser, det var en nyare bil med LED-lampor. Inte så här gamla glödlampor. Mm. Låg den nära dig, eller? Nej, inte då. Inte då? Nej. Eller alltså, först var den nära. Och sen efter när jag var uppe på vid trafikljusen, då hade den ju sänkt av. Ja, just det. Men när den åkte bakom dig, så att säga? Ja, då var den nära. Då var den nära? Ja. Fanns det någon anledning till det? Nej. Mm. Okej, okay, men den låg nära dig. Ja. Såg du vad det var för typ av bil? Nej, men en nyare. En nyare. Kan det stämma att det var en liten Golf, kanske? Svårt att säga, faktiskt. Svårt att säga. Mm. Det var mörkt och sen, alltså, det kan varit, men det var ingenting jag, om vi säger så, hade frågat mig då, så hade jag inte vetat. Du skulle inte ha vetat då heller? Nej. Och anledningen att den här bilen åker så nära dig, det är inte så att du visar vägen till var målsägandena befann sig någonstans? Nej. Alltså jag visste inte vart de var. Du visste inte vart de var? Nej, okej. Okay. Hade det pratats någonting på Hugo om var olika sällskap skulle ta vägen? På statsvakten om vart var olika sällskap skulle ta vägen? Nej, det var där sällskapet jag satt med. Mm. De som diskuterade om de skulle till Hugo eller inte. Ja, och det var Hugo som var aktuellt för deras del. Mm. Och hade du haft kontakt med Alice om det också? Eller? Nej. Som jag minns rätt så var Alice ganska trött den där dagen. Mm. Men alltså, vi diskuterade inget. Nej, okej. Okay. Och vart var du på väg då? När du åker, vi har ju sett de här bilderna här när du åker förbi. Och förbi, ja precis. Kungsgatan. Typ. Du var på väg till Kungsgatan och pappas butik. Mm. Alltså när man tittar på de här filmerna så ser det ut som att du passerar flera gånger på de här platserna. Var det så? Alltså jag minns inte, jag kanske behöver se filmerna igen. Men jag bor ju ganska nära där. Och i december månad så höll de på att göra städning eller något i garaget. Så vi kunde inte parkera där, så vi var tvungna. Då hade de gjort utanför här studio, tror jag det heter. Frisörsalongen där jag bor. Mm. Mot Hugo så hade de gjort som på grusplätten där som parkeringsplatser. Primecrime.se. Men folk parkerar ju som att de behöver två parkeringar. Så det var ju brist på parkering. Okej. Okay. Så jag hade ju så här parkeringskort 300. Då var jag tvungen att parkera där den är giltig, för då får jag stå där 24 timmar. Mm. Och närmast är ju Slottsgatan, Norra promenaden, Brodgatan. Så jag försökte hitta parkeringsplats. Men Norra promenaden, den vägen, om jag inte minns fel, så är det P-förbud.
mellan en viss tid på torsdag morgon. Okej. Okay. Och det här var en onsdag. Ja. Men jag försökte hitta parkeringsplats. Ja, okej. Okay. Jag tänker, de här... Där du körde, där är det körförbud på nätterna. Mm. För annat än taxi. Men du åkte där alltså ändå. Det, om man säger så här, det är trafikregel. Det är inte många som bryr sig om det. Nej, okej. Okay. Då ska jag åka någon annan väg. Antingen måste jag åka så runt halva stan eller bort mot norra promenaden, rondellen. Mm. Okej. Okay. Men i vilket skede var det du snurrade runt här då och letade parkering? Var det före eller efter du åkte och hämtade chipspåsen? Eller? Efter. Efter chipspåsen? Ja. Mm. Okej. Okay. Så du åker till Kungsgatan och pappas butik och hämtar chipspåse. Hade du en nyckel till den butiken? Ja. Mm. Varför åkte du till den butiken och inte till din egen? För jag hade överlämnat butiksnyckeln till personalen. Mm. Om det var mamma eller hon som jobbade hos mig. Jag kommer inte ihåg. För jag hade bara två nycklar till butiken. Okej. Okay. Och vi var tre som jobbade. Mm. Och oftast är det jag som stänger. Så den som jobbar förmiddag, jag tar den nyckeln och låser. Sen på något sätt, antingen om jag åker, om det är mamma som öppnar. Antingen kommer hon förbi, för hon brukar handla mjölk och sånt i butiken. Så är hon kvar tills jag stänger, får nyckeln. Eller om jag åker ut till henne och lämnar nyckeln. Eller hon som jobbar hos mig. Hon bor ju på Kungsgatan, så är ändå nära. Åka förbi och lämna nyckeln. Mm. Okej, okay. Det verkar lite opraktiskt. Men... Där, men så hade ni det. Grejen var att min hyresvärd var inte lätt att ha med att göra. Så det slutade med att jag bytte lås och fick en sån här, vet du det, plastblå formnyckel så att man kunde göra fler nycklar. Okej. Okay. Men du åkte till pappas butik då, säger du, för du var hungrig. Var du inne i butiken? Alltså jag har inte minne av att jag... Alltså jag minns inte om jag var inne eller inte, men tanken var ju först att jag skulle åka till McDonald's. När jag struntade i det åkte då till pappas butik. Och jag vet att jag har sagt i förhöret att jag var där inne, så jag antar att jag var där inne då. Mm. Det är många gånger jag har varit hos pappa efter. Alltså dels när han har stängt eller innan han har öppnat. Hämta varor till min egen butik eller plocka med mig chips eller läsk eller något. Mm. Okej, okay. Ja, för du har ju sagt lite olika i olika förhör om det här med om du var inne eller inte i butiken. Mm. Alltså jag kommer inte ihåg idag om jag gick in eller inte, men jag sa ju mitt första förhör, så har jag ju sagt att jag har gått in och jag har bättre minne då. Mm, ja precis, för i första förhör 3 januari då sa du att då var du säker på att du hade varit inne. Ja. I augusti sen när du hörde så var du inte lika säker. Nej, alltså det är ju som sagt, det har hänt många gånger att jag åkt dit men struntat dit. Så om det var så i det här tillfället, det minns jag inte. Nej, okej. Okay. Är det larmat i den här butiken eller hur ser det ut? Ja. Mm. Det är larmat. Ja. Loggas det på något sätt om man larmar av eller? Ingen aning. Jag vet att vi i alla butiker, så jag och pappa bytte larm i våras. Mm. Jag tror inte faktiskt att det loggade för det var fel. Alltså larmleverantören vi hade då var inte seriös. Alltså när larmet går så går det bara en signal till min telefon. Mm. Och ingenting till larmcentralen eller något. Mm. Och med tanke på att vi bodde ute i Lindö innan. Och ta sig från Lindö till butiken, det tar ju en kvart. Mm. Så bytte vi larm till någon annan leverantör. Och då fick man ju betydligt mycket mer tjänster. Okej. Okay. Ja, och sen... Från pappas butik på Kungsgatan då. Hur åker du sen då? Jag minns rätt så åkte jag vid Spicy Hot där. Höger ner mot Tumbinagatan. Till Brottgatan. Och till Slottsgatan. Mm. Vattengränsgatan och Slottsgatan blir det. Mm. Och åkte du flera varv där, eller? Ja, runt, om man säger, Slottsgatan, norra promenaden, Vattengränden, tillbaka. Okej. Okay. Och hittade du någon parkeringsplats då? Nej. Nej. Och då, men då var du på väg hem? Ja. Till Sveagatan, heter det va? Ja, men syftet var ju att hitta parkering. Ja, okej. Okay.
Och hur länge har du på att snurra så där då? Det minns jag inte. Minns inte? Nej. Inte länge. Nej. Och, men vad händer sen då? Du sa någonting om att du såg blåljus. Ja. Jag minns inte om jag pratade med Roy innan. Eller om jag hade sett blåljus innan. Men det var där någonstans jag fick veta att något hade hänt på Hugo. Mm. Och då ställde jag mig på där den gamla stadtomacken hade släpkärror och hyrbilar och sånt. Då ställde jag mig på den parkeringen snabbt och sprang till framsidan till Hugo. Mm. Okej. Okay. Och vad var syftet med det då? Och det var ju att jag fick veta att det hade skett skottlossning. Mm. Okej. Okay. Och det fick du av Roy, tror du? Ja, tror jag. Och hur såg det ut på platsen när du kom dit då? Så kaos. Det var kaos? Ja. Berätta. Alltså när jag kom fram så spärrade de av. Mm. Och så var det, jag minns att en ambulansbil lämnade. Det var den sista ambulansbilen tror jag som lämnade. Mm. Och pratade du med någon på platsen? Kände du igen någon på platsen? Det var Ali. Ali? Mm. Mm. Och Ali, hur är det Ali Moussa vi hade? Jag vet inte vad han heter efternamn, jag trodde han. Ja, stor. Stor. Mm. Hur känner du Ali? Det är ju ändå när han och Mansour har varit ute. Ja. Han och Mansour har varit ute. Mm. Och... Ali är den enda du pratade med. Ja, när jag var där. När du var där? Mm, okej. Okay. Och vad sa han då? Hur uppträdde han och hur uppträdde du? Alltså jag såg inte honom först, men polisen spärrade ju av. Så jag ville ju bara in. Mm. Och då stoppade polismannen mig och sa att du får inte gå här. Mm. Jag bara, jag måste in, mina kusin och farbror är här inne. Och då kom Ali och knuffade bak mig och sa, det är lugnt, det är lugnt, de är trygga, det är Mansour, Mansour är död. Mm. Okej. Okay. Och vad tänkte du då då? Jag har varit ganska chockad. Mm. Och du beskrev förut att du tog kontakt med Daniel, min kusin. Daniel, din kusin. Ja. Mm. Var det först i det skedet som du tog kontakt med honom? Ja, efter att Ali inte pratade mer med mig. Mm. Då ringde jag Daniel. Då ringde du Daniel. Ja. Mm. Och fick du komma in då på Hugo Puls? Eller hur? Ja, när han öppnade bakdörren. När bakdörren? Mm. Och vilka träffade du på då? Först var det Daniel. Sen var det Tony, min kusin. Farbror Nedim. Andreas, min kusin. Alice, Elvira. Sandy. Det var typ de jag såg i samma veva. Sen såg jag ju Sandra. Hon var ju skära, som var kritvit. Mm. Sen var det några poliser. Och några poliser, ja. Och vad sa de för någonting då? Berättade de någonting om vad som hade hänt på platsen? Alltså jag har inget minne vad som sades, men att alla var ju chockade. Mm. Att det hade varit skett. Ja. Visar de dig någonting om vad som har hänt? Nej, mer än att... Alltså, vi stod ju då i... Primecrime.se. Då såg man ju att rutan var trasig. Mm. Mm. Tittade ni på filmer, kanske? Vad som hade hänt? Inte? Nej. Okej. Och sen är du kvar där, säger du, tills polisen säger att ni måste gå därifrån. Ja, det var inte så lång tid. Nej. Och vad,
Vad kan klockan ha varit då, vet du det? Jag vet inte, men jag hade ju ringt mitt ex vid 01:40 någonting. Mm. Så det är alltså efter det där samtalet. Okej, okay, efter det någon gång? Ja. Mm. Okej, okay, och då går du. Mm. Och hur tar du dig hem sen då? Jag tog min bil och flyttade på. Du flyttar bilen? Ja. Ja. Och då hittar du parkeringsplats då, eller? Nej, inte först. Jag fick ställa mig borta vid... utanför min port, så att säga. Så har vi ju en så här parkering i timme. Mm. Och ställde jag mig ganska fel. Mm. Som jag inte förstod. Okej. Okay. Jag ville bara hem då. Mm. Jag förstår. Och hur såg din kontakt med Radish Javanshir ut vid den här tiden? Hade ni kontakt med varann? Nej. Inte? Nej. Nej. Ingen alls? Den dagen, nej, tror jag inte. Inte just den här dagen, nej. Alltså vi har inte haft kontakt så, utan vi har haft varandra på Snapchat. Mm. Alltså Snap, du skickar ju bara vad som. Mm. Okej. Okay. Men kan ni ha haft kontakt med varann i närtid till det här? Inom, alltså ganska nära in på det här i alla fall. Nej. Inget jag... Inget du minns? Nej. Nej. Okej. Okay. Skulle det kunna vara så? Så det beror på hur du menar med kontakt. Det är klart, alltså, som när jag jobbar i tatueringsstudion, mm, så när vi är färdiga med tatuering så kan jag ju fota med Snap. Mm. Skriva någon text och skicka till alla jag har på Snap. Mm. Men inte mer än så. Mm. I telefontömning, när man har tittat i Radish telefontömning, så fanns det någon sorts Snapchat-kontakt, om jag inte minns fel, med dig den 3 december. Okay. Men det har varit så. Något som det är inget jag minns. Men inget du minns. Alltså, kan stämma. Det kan stämma. Mm. Och vid den här tiden då bodde du ju på Sveavägen då. Mm. Som jag förstod det. Men var du skriven då också på Yrvärdesgatan hos mamma? Jag har alltid varit skriven. Alltid varit skriven där. Okej. Okay. Och vid den här tiden hade du tillgång till stugan i Kårtorp då? Nej. Vem hade den då? Det vet jag inte. Jag tror inte någon har haft den. Mm. Han som lånade stugan av mig, det var ju någon gång i mars. Mm. Och men var det pappa eller brorsan eller vem var det som hade stugan då? Alltså pappa köpte ju, och lillebrorsan har ju fått ta över den. Mm. Men båda har ju väl haft tillgång till den. Mm, okej. Garaget på Norra Promenaden, hade du det då? Ja, den har jag haft sedan 2017, tror jag. Mm, 2017. Och hade du någon bil stående där i den här tiden? Ja. Mm. Eller, jo, det hade jag. Mm, vad hade du för bil där då? Peugeot Partner. Det är samma Peugeot som fanns där, ja, när polisen var där. Mm. Hade du någon annan bil där? Nej, grejen var att jag hade en bil som jag köpte 2018, men polisen tog den i beslag. Mm. För det var ju något med att föregående ägare hade gjort något bedrägeri på bilen. Mm. Och jag väntade på att få tillbaka den. Mm. Okej. Men hur stor plats är det i det där garaget? Hur menar du stor plats? Alltså det är en bilparkering. En bilparkering, ja. Ja. För hur många bilar? Jag och en till. Två. Du och en till, ja. För det är en dubbelbur, eller hur? Ja. Mm. Så du hade plats för två bilar där? Ja, den platsen jag fanns i, det är för två bilar. Mm. Men jag hade ju en plats. Du hade en plats? Ja. Okej. Okay. Vem hade den andra platsen då? Det vet jag inte. Mm. Brukade det stå någon bil där?
Okej. Och Snapchat-kontakten med Radish. Alltså det har inte varit en kontakt med vad gör du, ska vi se och sånt. Utan det har ju varit att man har skickat på något foto. Ja, okej. Men ni har hållit kontakten lite på det sättet i alla fall då, sen skoltiden? Nej, så efter skolan så kanske tog en x antal år innan vi stötte på varandra igen. Du, jag tänker, 3 december minns du inte att ni skulle ha haft kontakt på det sättet? Nej, det enda är om jag eller han har skickat något foto på någonting. Och hur var det vid den här tiden? Hade du tillgång till någon enkro vid den här tiden? Nej, jag har inte haft någon enkro. Ingen enkro? Hade du lånat någon utan någon? Nej. Nej. Hade du lånat någon telefon vid den här tiden? Nej. Och kan du beskriva mer av de här telefonerna som du faktiskt använder då? Ja, alltså min iPhone, det var en iPhone guld. Mm. Huawei var svart. Och du har ju berättat här nu då att du skulle ha haft kontakt med olika tatuerare och sådär. Alltså, minns du verkligen det? Alltså jag minns inte att jag specifikt har skrivit med någon, men det är ju alltså, jag skriver ju varje dag med tatuerare. Mm. Och eftersom att de är från Venezuela, Filippinerna och så. Det är en tidsskillnad, så ofta så blir det ju att när det är kväll här så är det ju dag för dem. Okej. Och du menar att det inte är en enkro som vi ser dig hålla på med på filmerna? Polisen har ju gått igenom basstationer vid stadsvakten mellan 23 och 02 den här kvällen. Och man har inte kunnat se några uppkopplingar som har gått och kopplat till din telefon. Hur kommer det sig? Uppkopplingar, vet jag inte hur du menar, vad för uppkopplingar, men i förhör så sa de ju att min telefon har varit död. Från 21.42 till 01.26 tror jag det var. Och det stämmer inte, för att när jag ska ringa upp Roy och plocka upp honom, då är klockan efter 10. Och på en av filmerna vi såg när jag kommer in på stadsvakten först så ser man att det är en guldig telefon och det är min iPhone. Okej, och då var den igång menar du? Alltså, använder du den då? Den har funkat, så den har inte varit död. Så. Och det minns du? Minns? Vilket? Att den var igång så att säga, att du använde den? Ja. Okej. Okay. Jag skickade ju på Snap till Jesper Karlsson, frågade vart han var. Okej, på Snap. Eh, 01.26 tror jag det är, så är det en uppkoppling vid Hugo. Varför använder du telefonen då? Jag antar att det var då jag hade sett blåljus och ringer Roy. Primecrime.se. Du antar det? Ja, jag minns inte om jag hade ringt Roy eller om jag såg... Alltså jag tror jag såg blåljus först och så ringde jag till Roy. Då har du kontakt med Felix eller med Hejar eller med Radish eller någon annan? Nej. Har du fått uppdrag som goare vid det här tillfället? Nej. Inte? Nej. Om vi ska tolka gåare så har ju ni sagt att det är att lura någon till en plats. Och vad jag har förstått det så var ju Mansour redan på plats. Jag hade ingen aning om att Mansour och de var ute. Jag hade ingen aning om, alltså det var inte planerat att jag skulle ens ut. Och vi har ju pratat tidigare om Ornery Wood och den enkrotelefonen. Och vi har ju pratat om att vi menar att man under den aktuella tiden kan koppla den här telefonen till dig och att det är du som använder Ornery Wood i april 2020. Och jag har förstått att du menar att det är fel.
Det finns ju ett flertal chattar från mellan Ornery Wood och Jappis är det väl. Om att goa igen och att man inte vill fastna på kamera igen och sådär. Hur ser du på de här chattarna? Hur jag ser på det? Ingenting som stämmer överens med mig. Inget som stämmer överens med dig? Nej, alltså goa igen är ingenting jag har gjort. Sen, alltså, jag kan inte utläsa vad det gäller. Mm. Men jag har inte haft en länk och så. Sen var det väl några meddelanden där om att få tillbaka sin bil vid 18.30. Och ha personal som skulle komma och jobba vid 7-tiden. Mm. Och jag stänger ju tatueringsstudion och tobaksbutiken 7 på grund av coronatiderna. Mm. Så det finns ju inget behov av att ha någon personal som kommer och jobba klockan 7. Mm. Och jag har inte haft min bil utlånad eller på verkstad eller något. Mm. Så de här chattarna att det kommer om att det är dags igen och man ska knulla dem. Det är ingenting som du vet någonting om? Nej. Nej. Jappi skriver till Ornery Wood den 5 april. Bror, det är dags igen. Efter att Ornery Wood-telefonen har skrivit bror, det är Mike. Och så skriver Jappis att bror, det är dags igen. Ska knulla dem. Kommer behöva kallen. Det är ingenting jag känner till. Det är inget du känner till? Nej. Och frågan om att goa igen. Det känner du inte till heller? Nej. Hur är det här med stashet då? Kan du kolla, bror, på stash om det finns ett eller två magasin? Vet du det på rak arm? Har du kontinuerligt förvarat vapen åt andra? Nej. Inte? Nej. Har du gjort det någon gång? Nej. Jag har aldrig hanterat vapen. Aldrig hanterat vapen? Nej. Och när man... Det finns ju chattar också där Ornery Wood frågar om luren är safe och får svaret att enkroluren är, att det är 1000% safe. Är du orolig att man ska komma åt chattar emellan dig och någon annan här? Alltså det är inte jag som skriver och jag har aldrig haft en enkro. Mm. Och du säger du har inte haft någon enkro och du har inte förvarat vapen. Nej. Är du van vid vapenhantering alls? Nej. Inte? Nej. Har du hanterat vapen i något sammanhang? Nej, aldrig. Aldrig? Mm. Och hade du någon vetskap om vad det var som skulle hända vid det här tillfället? Nej. Inte? Nej. Nej. Alltså förlåt, men skulle jag godkänna att någon skulle bli skjuten som mina farbröd och kusiner? Alltså det är orealistiskt. Mm. Liksom, jag vet att mina farbröd och kusiner, de jobbar varje kväll, varje dag. Jag skulle aldrig godkänna något sånt. Mm. Mm. Mer som jag skulle fråga dig om. Jag tror att jag kanske kan stanna så länge, så får jag kanske återkomma om det så att jag... Advokat Susinski. Ja, jag har inte så många frågor, men några. Du säger att du inne på statsvakten kan ha haft kontakt med tatuerare i andra delar av världen. Mm. Och du nämner några, är det chattfunktioner de här som du pratar om? Då var det fast... Ja, alltså en del är chattfunktioner. Alltså de appar jag har nämnt är chattfunktioner. Hur kan du ha varit inne på andra saker? Ja.
Spelar du? Ja. Jag har varit inne på någon spelsida. Svenska Spel eller Hype. Okej. Okay. Läser du dagspress på telefonen? Ja, Kvällsposten, Aftonbladet. Sånt kan du också ha varit inne på. Ja. Men du minns inte om jag förstår det rätt. Nej, så jag kan inte säga att där och då var jag inne på det här. Mm. Nej, nej. Och du träffade ju, sen när du då hade hört blåljus och sirener, så gick du ju till Hugo. Mm. Och du säger att du träffade Ali. Ja. Kan du säga igen vad han sa till dig då? Lugn. De är trygga. Det är Mansour är död. Hur upplevde du hans sinnesstämning? Så iskall, känslokall. Mm. Alltså har din vän gått bort på ett sånt sätt så och du var chockad. Mm. Okej. Okay. Känner du till en person som heter Asal Nouri? Nej. Ja, tack, jag har inga fler frågor. Mm. Kan vi höra om något av målsägande biträdena har någon fråga? Ja, tack. Länken. Ja. Jag hörde mig, Mikael. Ja. Bra. Du, jag tänkte bara, när du inser att någonting har hänt vid Hugo, vad tänkte du då? Alltså, första tanken var ju att kan man misshandel eller någon som blivit för full eller tjafsbråk. Mm. Blev du orolig för de som jobbade där? Du har ju nämnt dina kusiner bland annat. Ja. Tänkte du då att någonting kunde ha hänt dem? Inte när jag såg blåljus. Jag ringde ju min vän först. När han berättade vad som hade hänt, då var jag orolig. Okej, då var du orolig. Och då kan jag tänka mig att man kanske får liksom, i en sån situation får lite panik. Om man tror att en släktingar kan ha råkat illa ut. Var det så för dig då? Ja. Ja, och i en sån situation så vill man ju bara veta att de mår bra. Håller du med? Ja. Ja. Och så när någonting då har hänt på den här platsen, när dina släktingar arbetar, du är rädd för att någonting ska ha hänt dem. Hur kommer det sig att du inte ringer till dem, till någon av dem direkt, utan att du väntar till att du har kommit fram till Hugo? För det var alltså, i den stressen som jag kände, så blev det ju bara att alltså, jag var ändå i närheten. Så ringa ett samtal. Prime.se. Okej, du ringer till Roy istället. Alltså det skulle ju ta mig kanske 20-30 sekunder att komma fram när jag parkerar. Ja. Okej. Tack då, att jag har någon fler fråga. Har du någon mera målsägande biträde? Var det inte, tror jag. Och försvararna i övrigt? Nej, tack. Inga frågor där. Då slutar vi förhöret där.